Välkommen tillbaka igen, Danik och Graham. Jag ska gå igenom, eller lösa de uppgifterna som finns i boken, nollställen och symmetrilinjen. Nollställen handlar om, till exempel, jag har x och y här. Nollställen är, om jag har punkter, så precis där. Den här är min nollställe. Okay. Jag har en, eller det går bra också att har jag ensamma punkter. Det går ner så. Så har jag fortfarande den nollställen. Okay. Så länge den korsar, eller på x-axeln också, den punkten som är på x-axeln, eller i x-axeln, ja just det, i x-axeln, det är den vår nollställe. Okay. Kom ihåg det nu. Symmetrilinje är till exempel, ska vara lite duktigare. Så. Okej, okay. Till exempel jag har den här nu då. Det är inte exakt, men symmetrilinjen är den som går igenom den där största. Så det kan hända också att om jag har punkt här, sen går det upp så. Den här är min nollställe. Symmetrilinjen menar du. Kom ihåg också att den här är nollställe. Så en andragradsfunktion kan ha en nollställe som min första exempel här, eller två nollställe, eller ingen. Det ser du så här. Där är det minsta. Så, eller här är det högsta. Ser du så. Okej, då har du inte korsat x-axeln. Då har du ingen nollställe. Okej, men symmetri finns hela tiden. Men nollställe ibland finns. Nej, ibland ett, ibland två. Ibland ingen. Ska gå vidare nu. Ska titta här. Oj, den är inte fixad. Jag måste fixa först. Okej, där är den. Okej, säger så här. Figuren till höger visar grafen till funktionen y är lika med x upphöjt till 2 minus 2x minus 3. Lös ekvationen x upphöjt till 2 minus 2x minus 3 grafisk. Okej, grafisk betyder vi ska titta på nollställen. Varför är det nollställe som vi ska titta? Därför att det är i en noll. Så det är här, den här punkten, alla punkter i x-axeln är det i en noll. Så den punkten är nollställe och den är nollställe. Så vi skulle skriva i ANU då. X sub 1 är lika med negativ 1 och x sub 2 är lika med 3. Känner ni igen beteckningen va? Okay. Samma sak när vi har använt PQ-formeln och sådana. Det är samma princip här. Och sen B. Vilken är funktionen symmetrilinje? Här är symmetrilinje. Där. Okej, okay. Då är det x är lika med 1. Hur gör man det om man inte ser? Så ser man kan göra på det här sättet också. 3 plus negativ 1 dividerat med 2. Kan man göra så? X är lika med. Så har vi här 2 dividerat med 2 så fick vi 1 där.